Är de på höjd? Kanske någon där. Vi kan kalla på prisutdelningen. 400 meter pojkar 9. Svante Gustafsson, Svante Jorstig och Adam Montén. Välkommen till prispallen. Kallar även fram Stavåk pojkar 15. Joel Bergqvist och Oliver Elström. Välkomna till prispallen. Som att nu finns det endast 4 stycken hamburgare kvar. Eller de är lite sugna och hungriga och passa på nu. Det är bara 4 hamburgare kvar. Så om ni känner för att ni är hungriga och vill ha hamburgare så skynda er upp till serveringen.